Tomes alldeles egna mobilhållare på pandai.se. Har du någon talang du vill visa folket? Jag har en jättebra talang som inte alla kan. Mycket bra! Yay! Så idag mina vänner ska jag reagera på sjuka talanger som man viftar på näsan till exempel. Och sen ska jag testa på de där talangerna och se om jag har samma talang för det. Det där är intressant. Vi får se hur det går. Den första talangen jag ska göra är... Det där kan du inte. Och nej, ska jag göra den här? Nej men nej! Ska jag göra det där? Jag tänkte typ att de skulle sätta nästa ben också. Det är omöjligt. Försök då. Du måste ju lägga i lite kärlek i det här. Kärlek? Men du måste ju ta bakom huvudet nu. Är jag nära? Nej, du är inte nära. Du är typ 10 meter ifrån. Ja, men gör det, kan du göra det då? Kom igen då. Ska du med mig? Men så är det brallorna som tar emot. Nej, skit inte på brallorna. Snygg. Gör du någon ljud också? Okej, vänta. Men kan du göra en rund tunga? Nej, det kan jag inte. Så grejer avancerad liksom. Jag har noll kontroll på tungan. Du är ganska nära ändå. Mina vänner, skriv i kommentarsfältet. Kan ni göra sådär med tungan? Det där ser ju helt galet ut. Jag kan inte göra det i alla fall. Jo, men du kan ju typ göra det. Alright, so everyone thinks it's really weird that I can pick up stuff with my toes, so I'm gonna show you a couple of the things I can ska plocka upp saker med sina tår. Det där känns som du skulle kunna ligga. Jag gillar att han liksom lagt ner saker på golvet som man ska plocka upp. Plockar upp, okej. Okej, kanske. Kanske. Det ser bara lite roligt ut. Jo. Han bara grabbar det lite. Fast han har väldigt bra kontroll. Ser du hur långt han har mellan tårna? Det ser ut som en hand. Oj, den där blir svår. Smart. Men, alltså jag tror lite att jag klarar det där. Det där vill jag också. Vi testar. Förbereder du? Hur värmer du upp tårna då? Man lär ju stretcha tårna lite grann. Det här är ganska äckligt. Man behöver vicka den faktiskt. Kom igen då. Yay! Jag räddade mig först. Okej, nästa. Bollen, den borde jag klara. Oj! Nej! Skån borde jag kunna ta upp. Ja. Ingen fara. Tröjan, det snygga Tove Merchant som finns på pandai.se. Nej! Riktigt nice! Tommy-kepsen. Jag tänkte det, och det är smart att ta det där. Tada! Nu har vi två små kvar. Mobilhållaren! Lätt som en plätt! Team Tom-armbandet! Och Kuppe! Kolla, jag har en liten tåring! Okay, so everyone knows how to do the tongue taco. Visa det! What? Hon viker baktungan! Skojar du med mig? Det där har jag faktiskt aldrig sett någon kunna göra. Jui? Nej, utan tänderna. Jag är jätterädd att svälja tungan. Vad konstigt det där var. It's my hidden talent. Vadå, hon bryter sig eller? Vad gör du för någonting? Okej, jag kan säga direkt, det där klarar inte jag. Helt omöjligt. Du måste liksom bakåt, hon gjorde det framför sig. Okej. Vad är det något? Är det en zombie eller är det inte en zombie? Wow, det var jättestarkt. Alltså, du är stel som en pinne. Hur ska du kunna klara av att göra det där? Jag vet inte riktigt. Vi provar den där. Ser läskigt ut. Kan det gå då? Men ner med huvudet så du ser läskigt ut. Okej, det ser läskigt ut. Du måste ner med huvudet. Alltså, det kan du inte göra mer än sådär. Nej. Ser läskigt ut. Nej, du ser bara dum ut. Om man lägger på en läskigt ljud kanske. Hidden talents check. Number one. Okej, hidden talent. Hon ska alltså försöka visa vad hon kan ha. Så, vi ska se, kan jag jodla? Okej. Jallari, jallari, jallala. Jallalari, jallali, jallala. Vad är det för råd? Jag drar den ifrån, alltså.
What? Vadå, var det cringe? Nej, det var inte cringe. Det var inte cringe. Jumi, kom tillbaka här. Kom tillbaka. Här är en person. Hon kan skratta utan att le. Jag har inte ens öppnat munnen ju. Men han ser bara allmänt. Okej, jag testar. Eller vadå? Eller... Nej, jag vet inte riktigt hur jag var det. Okej, det går inte. Oh! Oh! Det är en Teenage Mutant Ninja Turtle. Det där är coolt. Hon har svart bälte. Okej, hon har svart bälte, ja. Okej, vänta, vi har inga sådana ninjukus, nunchakas. Nej, jag vet inte, kallas det så eller? Nunchaks, just det är riktigt coolt. Vi måste testa, jag måste hitta någonting så. Har vi någon nunchaks? Har vi ett rep eller något? Jag vet inte riktigt. Vi kan använda den här. Åh oh, nej. Åh, cool! Cool! Man är lite smidig, eller? Kommer jag klara av det där? Och klarar du av den andra då? Okej, hur ska jag klara av det här? Det här kommer inte gå, jag är för oatletisk just nu! Okej, men jag går till gymmet några dagar i veckan. Så om ett år kanske jag klarar av det här. Vad gör ni för dumheter nu igen? Okej, är du beredda? Nu klarar vi det! Wow, är det sant? Ja! Mitt enda fan. Hon tycker om mig för den jag är.